Sommaren 2002, VSK mot Sylvia på Aråsvallen i Superettan. Bollen fram till Thomas Andersson som tar sig förbi sin back och även målvakten och ger VSK ledningen med 1-0. Långboll VSK, och vem dyker upp där om inte Jonas Botold som knoppar bollen förbi målvakt i närkamp med en Sylvia-spelare. Hemmaledning 2-0. VSK i nytt anfall. Perfekt boll fram till Jonas Botold som passar till Mattias Elisson som elegant och i ett öppet mål ger VSK ledningen med 3-0. Här kommer Sylvia i andra halvlek. Långboll fram. VSK försöker ställa offside men misslyckas med det. Till slut så petar Michel Aldemir in reduceringen. Matchen slutar 3-1.